God afton och varmt välkomna till vår föreläsningsserie här nummer 3. Ikväll så får vi lyssna till Andreas Karlgren. Förmodligen så misstänker att du både Theodor Kant och Georg Kant. Och du ska tala om vad reformerades. Vilka är de kvarvarande skiljelinjerna? Och jag hoppas att ni kan finna er till rätta här. Det är ju lite kyligt här, men det finns filtar att tillgå ute i vapenhuset om man behöver det. Så passa på att utnyttja dem där de finns så att ni kan lyssna noga och andäktigt här och få in vad Andreas vill berätta för oss ikväll. Jag tänkte att vi skulle be en bön, för det tycker jag är anständigt. Vi är ju i kyrkan. Och den här tiden så är tidigare fylld av vackra kollektböner, just trettondedagstiden, som handlar om Jesu härlighet, att Jesus har kommit till oss i världen. Låt oss bedja. Allsmäktige evige Gud, du som i din son har gjort oss till en ny skapelse, låt oss genom din nåd bli lika honom som i sig förenar det gudomliga och vår mänskliga natur. Genom honom Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Varmt välkommen Andreas, och vi lyssnar andäktigt. Tack för att jag kommit hit. Tack till er modiga som har trotsat vädrets makter. Det är över 20 minus i Umeå. Så ni kan känna att vårt mottagande här är varmt. Jag fick den här frågan att hålla föredrag, så bad jag om ganska mycket betänketid. Och anledningen till det är därför att det här är ett väldigt svårt ämne att kunna tala om på ett sätt där det inte blir antingen slätstruket eller väldigt hetskt. Att det blir väldigt kärlekslöst eller väldigt falskt. Särskilt i vår tid så är det här väldigt svårt. Att tala både om vad det var som reformerades och vilka skiljelinjer det finns kvar. Det beror på att det finns en vilja från många människor att dels försöka sätta sin egen bild av vad det var som reformerades. Och att det finns vissa som är väldigt angelägna om att det inte ska finnas några skiljelinjer kvar. Eller tvärtom, att det ska finnas väldigt många skiljelinjer kvar. Det är en väldigt svår balans det här, att kunna tala om det här ämnet på ett sätt som är riktigt. Men för att citera en romersk-katolsk kardinal, så tror jag att sanningen alltid kan sägas om den sägs med tillräckligt mycket kärlek. Och det är min förhoppning att tala både kärlek idag och tala sanning. Det finns ju väldigt mycket som förenar en evangelisk kyrka med en romersk-katolsk kyrka idag på väldigt många områden. Där vi verkligen har anledning att vara glada över att vi har gemensamma uppfattningar. Men nu är ju inte ämnet, vad är våra gemensamma uppfattningar? Utan vilka är det som är våra kvardröjande skiljelinjer? Och det är ju det som vi måste tala om. Vad innebär det egentligen att vi ska tala om? Ja, det handlar ju om att tala om kyrkan som den var. Och vad som finns kvar av de skiljelinjer som formulerades på 1500-talet. Jag har också fått en instruktion om att tala om vägen framåt. Och det är ju oerhört vanskligt att få det här ämnet, därför att det innebär i princip att man ska vara en kyrkohistoriker och en profet. Och som kyrkohistoriker så är jag inte värdig att knyta Anders Jarlets eller Johan Herbertssons sandalremmar. Det är de jag kommer efter den här föredragsserien. Som dogmatiker så är jag amatör.
som bäst. Och som profet är jag klart underkvalificerad, kan man säga. Vem är då jag att tala? Vilken sakkunskap besitter jag? Det är riktigt som Carl Johan sa, att jag är teokand, jag är jurkand. Jag är yrkesverksam som advokat, jag är prästvig, jag är präst i missionsprovinsen och tjänstgör i Sankt Markus församling här i Lund. På det sättet kanske jag har min sakkunskap att tala med utgångspunkt för. Men den som tror att man kommer få en fullständigt 100% genomgång av kyrkohistorien här idag, den kommer nog bli gå här från bittert besviken. Jag har annonserat också att jag ska tala en del om kyrkorätt. Den som tror att jag kommer att fördjupa mig något fullständigt i kyrkorättens väsen och natur, den kommer nog också bli gruvligt besviken. Utan det här får bli lite hackat och lite malat. Däremot så finns det en erfarenhet som jag tror att jag är expert på. Och en sak som jag tror att jag är expert på. Och faktum är att jag tror att vi alla är experter på just precis den frågan. Det är nämligen en erfarenhet av att det som borde vara självklart och att det som har varit självklart i tusentals år inte längre är självklart. Vi kan inte längre säga kyrkan, bestämd form, singularis, och omedelbart veta vad vi syftar på själva. Vi kan inte säga det till varandra. Kyrkan. För vi vet inte riktigt vad det är. Och vi har inte gemensamma referensramar kring det. Jag tänker mig i vart fall att för bara en generation sedan så fanns det en självklar referensram kring den saken. Vad kyrkan var. Det var grundat i någonting. Den finns inte där längre. Och det beror ju på att vi står mitt i en kyrklig kollaps. Och inte bara det att vi står liksom i sammanbrottet och ruinen. Utan det är också så att vi står i ett samhälle som är i fullständig förändring. Där vi går från ett enhetssamhälle där vi alla delade vissa centrala ritualer med dop och med konfirmation och vigslar och begravningar. Där vi inte längre delar de sakerna. Inte kanske ens människor vet vad det innebär för någonting. Det är ett mångkulturellt samhälle med flera olika berättelser om sanningen. Och det är också så att när vi talar om sanningen, om definitioner, så talar vi just om berättelser om sanningen. För det som är liksom allmängiltigt i vårt samhälle, det är att det finns ingen sanning på riktigt. En överväldigande majoritet av svenskar som inte riktigt köper att det finns en sanningsdefinition. Allting är möjligtvis som ett praktiskt verktyg. Utan allting är bara berättelse. Och jag tror att vi alla delar den erfarenheten. Och det gör också att behovet blir ännu mycket större än på väldigt länge. Att ställa frågan, var finns kyrkan? Och var är kyrkan? Vad menar vi med kyrkan? Även om vi inte delar svaret. Och det ligger i centrum för vår frågeställning idag. Vad är kyrkan? För det är frågan, vad var det som reformerades? Ja, det är ganska uppenbart. Det var kyrkan som reformerades. Varför är det då viktigt att vi hittar ett svar på den här frågan? Varför är det en angelägen fråga? Ja, den saken är ju samtidigt svår och samtidigt enkel. Det är en viktig sak att vårt svar på den frågan, vad är kyrkan? Det måste ha ett verkligt sanningsvärde. För har inte det ett sanningsvärde, så är ju frågan, vad tjänar det till att hålla det för sant? Kan jag leva och dö på den här sanningen? Och här är ju den skarpa skiljelinjen. Är jag villig att sätta mitt liv i pant på denna sanning? Alternativet till det som ju är en urkristen fråga, det är att välja en annan kunskapsteori. Och den är ganska populär i kyrkan idag och i kyrkorätten i synnerhet kanske. Och det är kunskap genom önsketänkande.
Jag vill att detta ska vara sant. Och därför är det sant. När jag läste baskursen på universitetet på teologen så sa en av mina föreläsare, vars namn jag inte ska nämna. Jag är inte säker på att han skulle uppskatta det. Men han citerade en teolog som ville vara i positiv mening feuerbachiansk. Det vill säga i positiv mening ville förneka Guds existens. Om Gud inte finns, då är vår uppgift som teologer att formulera fantastiska drömmar om Gud som människor kan få drömma. Det är väldigt vanligt i teologiska sammanhang. Ni kommer möta väldigt många präster, vi möter väldigt många präster som drömmer om just de sakerna. Om vad, vem Gud är och vad han vill. Och som egentligen vill klia sig själv och andra människor i öronen med en vacker dröm. Det är också en kunskapsteori som kommer någonstans ifrån. Och jag menar att den är lika vanlig i teologiska sammanhang som den är i politiska sammanhang. En gång så var politik det möjligas konst. Man skulle åstadkomma någonting. Nu upplever jag mest att politik, det handlar om att kunna moralisera genom önsketänkande. Jag önskar att samhället och människorna var så här och att de kunde bli så här. Och sen kan vi måla vackra drömmar om hur verkligheten ser ut. Och jag menar att det är vår samtids kunskapsteori och därför också den teologiska kunskapsteorin som finns. Det som är sant är den vackraste drömmen som har den mest politiskt korrekta sensmoralen. Man kan märka det i vissa sammanhang, bland annat där jag själv inom när jag arbetat med kyrkorätt i Svenska kyrkans domkapitel har varit. Att det finns människor som gör påståenden om juridiken, om kyrkorätten, som i princip är ett vårt önsketänkande. Vi önskar att det stod så här i kyrkoordningen. Då är det nog så det ska stå. Det är en sak som kyrkorätten, eller som juridiken, kan säga, delar med en autentisk teologi, att man kan inte acceptera sådana påståenden. Till skillnad från mycket teologisk kunskapsteori så menar ju jurister att ord, de har mening. Och inte bara att ord har mening, det att vi kan förstå de här meningarna. Jag kan skicka ett brev till någon, den kan läsa och förstå vad det är jag skriver. Men också mer än så, att man kan skriva en instruktion till en människa som sen kan utföra den här handlingen. Och ännu mer än så, man kan skriva en instruktion till en människa och sen kan en tredje människa bedöma den handlingen som är utförd med utgångspunkt för det skrivna ordet. Min upplevelse är att för den som har en mer modern eller postmodern kunskapsteori så är det nästan mer chockerande, ett större under än jungfrufödseln. Man ens kan reproducera en sanning i flera led. Och sen så kan den följas med språket. För allting borde ju vara en tolkning som leder fram till olika berättelser om sanningen. För egen del så, för det här handlar verkligen om sanningen. Och det handlar om att gå på tvärs med vår tids rådande kunskapsteori om vi ska nå fram till den. För egen del så började det, just den här frågan, vad är kyrkan? Med att jag ställde mig frågan, vad är egentligen Svenska kyrkan? Jag var uppvuxen i den, jag är uppvuxen här i Lunds stift, i Lund. Och jag har alltid identifierat mig själv med Svenska kyrkan. Att vi gick i kyrkan, vi sa ju såklart inte Svenska kyrkan. Men det blev inte självklart alltid för mig i mötet med andra människor, både kristna och icke-kristna, vad kyrkan var för någonting. Vad kyrkan lärde. Så jag tänkte så här att jag gör något radikalt. Jag går till stadsbiblioteket. Det måste finnas en bok om Svenska kyrkan. På stadsbiblioteket så hittade jag under någon av facken där en bok som heter Svenska kyrkans bekännelseskrifter. Jag var helt tagen. Vad är det här för en bok? Det är fantastiskt.
Här står, finns ju en bok om vad svenska kyrkan är. Och ännu bättre, det här måste ju vara det som alla är överens om att svenska kyrkan skulle vara. Det är jackpot direkt. Det är ju perfekt. Så jag lånade den och började läsa den. Och sen kom jag fram till att jag inte riktigt förstod någonting alls av vad det var jag läste. Det började med jättekonstiga saker som handlade om Guds naturer och allting verkade väldigt ologiskt. Så jag gick till en kyrka, till Laurentiusstiftelsen, och berättade för Bo Brander som jag träffat att jag lånat Svenska kyrkans begränsningsskrift och så, och jag funderade lite grann kring det här. Så sa han till mig, du borde läsa något annat, du borde läsa Kristi kyrka, Bo Giertz. Så tänkte jag, Bo Giertz, vem är det? Det kan man inte läsa. Ska man läsa något annat än Svenska kyrkans bekännelseskrifter? Det är ju ingen som vet om alla håller med vad Bo Giertz tycker. Men alla måste ju rimligtvis hålla med om Svenska kyrkans bekännelseskrifter. Så jag fortsatte läsa och göra marginalanteckningar kring det och försökte förstå vad kyrkan var. Men det var väldigt svårt, visade det sig, därför att kartan och verkligheten stämde inte överens. Inte riktigt i vart fall, utan det visade sig att det fanns andra uppfattningar än vad som stod i Svenska kyrkans bekännelseskrifter. Om vad Svenska kyrkan var. Om vad kyrkan var. Så jag blev ganska kritisk mot allt möjligt. Jag blev så kritisk så att jag var kritisk till och med mot mig själv. Man kunde inte riktigt veta om jag var riktigt en rimlig person att bedöma de här sakerna. Och det slutade med att jag till slut var så osäker på allting. Och så osäker över, så kritisk mot allting. Så att jag började gå i en serbisk-ortodox gudstjänst. Och det var ju perfekt. Jag förstod ingenting alls. Det var ju en igenkänningsfaktor också från Svenska kyrkans begränsningsskrifter. Men det fanns liksom ingenting att kunna utvärdera. Utan det var liksom självklart. Man var där och man förstod absolut ingenting alls. Hade man tur så, nu är det nog trosbekännelsen. Så bara, nu är det nog instiftelsen. Kanske man epikles. Det var väldigt svårt att liksom förstå. Och väldigt skönt att liksom inte stå på noll liksom. Men jag hade ingen anledning att tycka att det var dåligt. Då måste det rimligtvis vara bra. Det som fick mig att inte flytta till Serbien, till ett kloster, var nog många anledningar. Men det var en god vän som sa till mig så här. Andreas, när jag pratar med dig så känns det som att du går till en serbisk ortodox gudstjänst. Men vad du letar efter och tror dig hitta, det är en evangelisk-luthersk kyrka. Du ser ju att det finns ett ämbete, det finns sakrament och det finns ordningar. Men det är inte det som är centralt för dem. Vad du letar efter är kyrkans sju kännetecken. Och sen så hittar du den i serbisk ortodox kyrka. Du har inte förstått någonting. Och det hade jag uppenbarligen inte gjort heller. Jag projicerade mina drömmar. Jag hade hamnat i den bedrägliga kunskap genom dagdrömmar. Och den är mycket, mycket bedräglig, för då tror man att man har kommit fram till någonting hållbart och stabilt. Men egentligen har man bara dagdrömt. Problemet med det är att det är svårt att sätta sitt liv i spel för en dagdröm. Det är svårt att sätta sitt liv i spel för en politiskt korrekt sensmoral. Det gäller faktiskt att så långt som möjligt skaffa oss säker kunskap. För vad vi tror och lär om kyrkan, det ska inte bara få konsekvenser. Det är faktiskt så att det får konsekvenser, vare sig vi vill det eller inte. Inte bara konsekvenser för vad vi firar gudstjänst eller hur vi lever, utan i förlängningen också något mycket viktigare. Och det är evigheten. Var kommer jag att spendera evighet? Var och en blir inte salig på egen fason. Det finns en fara här. Mina vänner, detta är verkligen på allvar, även om det är lätt att behandla det här som en kuriositet. Var finns kyrkan? Det finns en träffande bild av just det här i en roman skriven av den ateistiska engelska fantasyförfattaren Neil Gaiman. Han skriver i sin bok, eller sin roman, som handlar om, som heter Coraline och handlar om flickan Coraline. Någonting som verkligen träffar vår, den plats vi har i livet när vi ställer oss den här frågan. I boken så har den
Unga flickan Coraline flyttar med sina föräldrar till ett hus på landet. Hennes föräldrar är väldigt upptagna med sitt arbete, väldigt upptagna med sina hushållssysslor, väldigt upptagna med en det ena, en det andra. De är så upptagna så att Corey lämnas ensam att upptäcka sin egen omvärld. Allt eftersom hennes föräldrar tar henne för givet och hon tar dem för givet. Så ändå hittar Corey en nyckel som går till en låst dörr i familjens hus. Den platsen var funnits en tegeldörrvägg tidigare. Men bakom den så uppenbarar sig en lång mörk korridor som leder till ett annat hus. Det är till synes likadan, exakt kopia av hennes eget. Men allting är lite bättre. Där det var grått och lite trist i det gamla huset så är det fest och färg här. Hon har sitt eget rum. Inga tråkiga maträtter utan fantastiska festmåltider som ställs fram. Och här finns också en mamma. En annan mamma. Som är precis som Coralines riktiga mamma. Men som har tid för Coraline. Som verkligen är angelägen om att få möta Coraline och hitta på saker med henne. Hon är precis som Coralines riktiga mamma fast lite bättre. Och sen är det den detaljen att hon har knappar istället för ögon. Hon har alltid tid med Coraline. Och man upptäcker både huset och omvärlden i den andra världen. Det verkar vara allt man kan önska sig av en mor. Det finns bara ett litet problem. Det är att efterhand som romanen framskrider så visade det sig att den andra mamman visserligen var väldigt intresserad av att Coraline skulle stanna kvar där. Men framförallt så ville hon äta hennes själ och sy knappar på hennes ögon. Så är det fortfarande idag. Det finns en falsk kyrka. Och det finns en sann kyrka. Den ena vill äta själar. Och den andra vill rädda. Den ena vill äta själar och sy knappar över våra ögon. Och den andra, hur tråkig och trist den än kan vara, så vill den ändå rädda våra själar. Den enorma utmaningen som finns för oss här, det är att se vilken kyrka som är vilken. Var är den sanna kyrkan? Var är den falska kyrkan? Det är i ödmjukhet som vi måste pröva att hitta den sanna kyrkan. En kyrka som vi kan sätta en sån tilltro till att vi sätter våra eviga liv på spel. Det finns ett inslag i detta. Det var ett problem. Det är hårda ord och det finns människor som tar stor anstöt av att man säger så här. Men det är sant. Hur ska vi då göra? Jag har tänkt så långt som att det hjälper inte att skriva någon i pannan. Att skrika i örat. Utan det finns ett insvar i detta där vi får säga som Luther sa i sina Invocavit-predikningar. Döden kommer till oss alla. Ingen av oss kan dö för någon annan. Var och en måste ensam kämpa sitt eget slag med död. Vi kan skrika i varandras öron. Men vi måste var och en förbereda oss för dödens timma ensam. Jag kommer inte att vara med dig. Du kommer inte att vara med mig. Därför måste vi alla känna till och beväpna oss med kunskap om den kristna trons viktiga artikel. Genom dödens portar går vi alla ensam. Vi är alla evighetsvandrare. Vi kan gå samma sträcka på samma väg, men slutligen är ansvaret ändå mitt och ditt. Jag kan inte ge dig ett svar på frågan, vad är den sanna kyrkan, vad är den falska kyrkan? För till sist så är det så, vad jag än säger, vad än världen säger och vad än det finns med argument, så är det du själv som måste ta ansvar för din väg. Det är du själv som måste hitta den sanna kyrkan.
Nu har jag talat i typ 25 minuter utan att säga någonting alls som är viktigt för oss och det här ämnet. Så jag tänkte att vi rappar på saker och ting nu lite grann. Jag hade tänkt att dela in den här kvällen egentligen i fyra delar. Först ska vi tala om kyrkan som reformerades och därefter om de kvarstående skiljelinjerna. Och sen så tänkte jag att vi skulle försöka ha någon form av frågestund här. Förhoppningsvis finns det några frågor. Sen är det så här att klockan 21.00 så har vi bokat en plats på en pub i stan. Så de som vill prata om den här saken, var hittar vi den sanna kyrkan, är välkomna. Följ med. Dr. Arvidsson tar ledningen och visar oss vägen. För även om öronskrikande inte hjälper någon alls, så hjälper alltid öl något. Först och sist finns det ingen möjlighet att föreläsa fram ett svar på frågan. Utan det är ett svar vi alla måste hitta själva. Jag kan bara försöka säga något som är sant och något som är kärleksfullt. Och hur gör man då det på ett realistiskt sätt? Ja, det första utgångspunkten man måste ta är att man måste försöka förstå varandra och ödmjukt tolka varandra till det bästa. I den här föreläsningen så ska jag försöka att faktiskt ärligt representera vad var det som hände. Och vad är skiljelinjerna idag? Vad är den riktiga skiljelinjen och hur ser den riktiga teologin ut egentligen? Ett rimligt utgångspunkt är också, tänker jag själv, varför de ekumeniska imperativen. Det är ju de fem ekumeniska imperativen, eller sex eller sju eller många av de här. Sex är det väl, jag tittar lite försiktigt och räknar med sex stycken, som formulerades i samband med reformationsjubileet. Det gäller ju inte bara relationen mellan lutheraner och katoliker, även om den också gäller där. Utan jag tänker att den kan tillämpas på alla inom- och mellankyrkliga relationer. Kanske till och med på alla mellanmänskliga relationer. Jag tror att vi mår bra av det. Och inte minst så följer vi Martin Luthers lilla katekes och utvecklingen av åttonde budet. Att tolka och tyda allt till det bästa. Jag har skrivit en liten handout här med citat från olika kyrkorättsliga källor eller kyrkliga källor. Det är det första. Lyder ju sin rubrik som heter de ekumeniska imperativen. Jag ska försöka hasta igenom det här utan att det blir helt ogenomträngligt. Men utgångspunkten är att katoliker och lutheraner bör alltid välja enhetens perspektiv och inte splittringen. För att stärka det gemensamma även om det är lättare att se och erfara skillnaderna. Man ska vara öppna för att förändras i mötet med den andra. Om vi inte är öppna för att förändras i mötet här med varandra och mötet med varandra vid andra tillfällen, då är det meningslöst att mötas. Då kan man gå och dricka öl istället. Man måste ständigt vara beredd att låta sig själv förändras genom mötet med den andra och genom det ömsesidiga trosvittnesbördet. Om man inte gör det så är det heller inget möte på riktigt. Man bör förpliktiga sig till att söka synlig enhet, till att tillsammans utveckla närmare vad det betyder i form av konkreta steg, till att oupphörligt sträva mot detta mål. Vi bör gemensamt försöka upptäcka kraften i evangeliet Jesus Kristus för vår tid. Slutligen, katoliker och lutheraner bör vittna tillsammans om Guds barmhärtighet genom att förkunna och tjäna världen. Tänk om detta kunde omsättas i praxis när vi talar om våra egna relationer. Personliga relationer alltså. Men också i relationer med Svenska kyrkan, med dess ledning, dess ämbetsbärare och dess opposition. Med inom- och utomkyrkliga rörelser. Vad skulle det betyda om vi faktiskt började att vända de här in mot vår egen kyrka? Jag tror det skulle betyda väldigt mycket. Jag tror att det är viktigt att vi har de här med oss. Man kan debattera dess giltighet i alla delar. Men jag tror att det kan vara en tankeställare för oss i vart fall i väldigt många olika sammanhang och relationer. Då ska vi då tala någonting om kyrkan som reformerades. Strikt taget kan man säga att det finns två stycken berättelser om kyrkan som reformerades. Och den första berättelsen är ungefär på följande sätt. Året är 1518. Världen har varit sänkt i påviskt mörker i århundraden. Det sanna evangeliet har inte varit känt. Då öppnade sig himlen och Guds ande sänkte sig ner över
doktor Martin Luther. Där han satt i studerkammaren i Augustinerklostrets torn i Wittenberg. Och med ett ljus som inte funnits sedan Paul i dagar, eller i vart fall sedan Augustinus möjligtvis kanske, så kunde han se och förkunna rättfärdiggörelsen genom tron alena för allt folk. Den heliga ande hade utgjutits och lågorna spreds från Wittenberg över världen. Han kunde befria kristenheten från övertro på präster, helgonkulter, reliker, påvar, gärningslära, inkvisition och korrumperade påvar. Och sedan den dagen så har evangeliet gått ut över världen. Först till Wittenberg och sedan till Greken. Och sedan vidare för att slå ner djävlar och påvar. Den andra berättelsen som på ett sätt är vanligare i vår tid, det är egentligen en bild av en medeltid fylld av folklig fromhet. Sprängfyllda kyrkor. Lite skumma kyrkor. Taljeljus som brinner vid altaret. Flerstämmiga sånger på latin. Under. Heliga män och kvinnor. Kloster med bildning och med läkedom och med civilisation. Katedraler som reser sig över Europa. En kristen tid. Där det fanns harmoni mellan samhällsklasser. Där bönderna var glada och nöjda över att få lämna tionde till kyrkan. Och få se nattvarden. Inte ta del av den, vare sig under den ena eller andra gestalten. Utan bara i fromhet kunde falla ner och tillbe inför den invigda hostien. Allt sådant som fick ett fruktansvärt slut genom att den mentalsjuke augustinerbrodern Martin Luther vägrade underkasta sig och ödmjuka sig kyrkans tradition. Utan spred falska läror som ett omedelbart kausalsamband ledde till förintelsen, världskrig, rationalism, upplysning, sekularisering, revolution, andra Vatikankonciliet och AIDS. Och sen moralen är att om vi böjer oss under kyrkans auktoritet så kommer vi att få ta del av ett paradisiskt lugn som finns i de illyriska trädgårdarna på andra sidan tiden. Bägge de här berättelserna är självklart falska. Det är elakt tal om människor som säger så här. Men det finns ett uns av sanning i att människor har en väldigt ensidig bild av vad reformationen egentligen innebar. Det är mitt påstående att i verkligheten så talar källmaterialet om en helt annan och mycket mer sammansatt bild av både reformationen och av det tidigt moderna Europa. Jag ser att Johan Herbertsson här idag så han får gärna vill såga allt vad jag säger. Gör ett helt annat påstående när jag är klar här. Men om vi placerar in reformationen i ett sammanhang så måste vi se att vi befinner oss inte i medeltid utan vi befinner oss i en tidig modern tid. I ett sammanhang där Bysans just har krossats och halva kristenheten är lagd under ett mörker i princip. Och samtidigt så har en ny värld upptäckts. Spanien har precis befriats från den moriska erövringen. Och samtidigt så har den turkiska erövringen av Balkan precis påbörjats. I samtidens andan så ligger renässansen och humanismen som strävar tillbaka mot källorna mot en tid som är gripbar, mot en antik som man kan ta del av genom det skrivna ordet och som man därigenom kan bli levande igen. Och som vittnar starkt om behovet av en pånyttfödelse för en oerhört trängd kristen. Ekonomiskt har det feodala samhället börjat ersättas av handelsländer och handelsstäder. Och det är i det här sammanhanget som kyrkan börjar reformeras. Alltså i en tid av stark ideologisk, ekonomisk och social omvälvning. Lite längre tillbaka i tiden så ligger digerdöden som gjorde att 1400-talets arbetare var den arbetare som hade mest inkomst relativt sett till den översta procenten i samhället. Det har inte funnits en tid där vi kan dokumentera där en vanlig arbetare har tjänat så mycket som precis i tiden innan det moderna genombrott.
sker verkligen en reformation av kyrkan, oavsett vilken definition vi lägger av kyrkan. Därför att först så sker det som vi kallar för den evangeliska reformationen och sedan genom den romersk-katolska kyrkans motreformation. Det är min utsaga idag, mitt egentliga påstående, att någon av dem är en reformering av den sanna kyrkan. Så vi måste verkligen säga att kyrkan reformeras. För kyrkan är oerhört mycket mer pluralistisk. Den romersk-katolska kyrkan och västkyrkan är spretat både till fromhetsliv och till ordningar, till läror, till lärofokus, till gudstjänstens utseende. Det är en oerhört annorlunda tid jämfört med den som kommer till stånd efter att man mot reformationen har haft sitt stora kyrkomöte i Trient. I princip alla de lokala stiftens olika, lätt varierande i vart fall, mässor ersätts av en likriktad tridentinsk mässa. Det är ett modernt verk. Det tillhör den moderna tiden. Efter de bägge reformationerna så är det en stor del av den pluraliteten borta. Den är definierad i ömsesidiga reformer, ömsesidiga bekännelser och ömsesidiga fördömanden. Och det är lätt att tro att det var en bättre tid dessförinnan. Att det var en lugnare tid innan reformationerna bröt ut. På många sätt så är det nog att bita sig i tummen och säga det. Reformationen handlar inte om enskilda människor som formulerar tankar som invänder mot den romersk-katolska kyrkans inre problem. Det är inte bara John Wycliffe och Jan Hus och Martin Luther, Jean Calvin och så vidare som vill ha reformer. Utan det fanns verkligen ett djupt folkligt missnöje med kyrkans ledning i stora delar av kristenheten. Handlar det här missnöjet om teologiska frågor? Var det man var missnöjd med? Och den saken kan ju besvaras både ja och nej. För att den senmedeltida kyrkan var en av Europas stora landägare. Den var därför både andlig och världslig ledning för stora delar av kristenheten. Var det då en andlig fråga som man var missnöjd med? För det fanns väldigt stora missnöjen med de ekonomiska förhållandena. Också här uppe i Norden där andra kyrkliga missbruk som avlatshandel och så inte alls var lika spridda, så fanns det ett stort missnöje. Och det var stort här också. Men var det en andlig missnöje? Ja, så är inte själva poängen att en av reformationens idéer är att det finns en uppdelning mellan andligt och världsligt. Så om man ska bedöma det här med utgångspunkt för ett samtida synsätt, så är det ju uppenbart att man kan inte säga var detta en andlig eller världslig konflikt med kyrkan, utan man var missnöjd med kyrkan. För det förutsätter att vi mäter allt annat förutsätter att vi mäter den senmedeltida kyrkan mot reformationens egen teologi. Det kan bli ganska besvärligt och ohistoriskt. Reformationen börjar inte med Luther och den slutar inte med honom. Det är min uppfattning att den är kulmen på medeltidens övergång in i en tidig modern tid. Det finns ingen människa som kan vrida klockan tillbaka, utan klockor vrids rätt, i varje fall om man har ett gammalt mekaniskt verk, genom att skriva den framåt. Ska vi förstå vilka skiljelinjer som finns idag, så menar jag att vi måste förstå hur var klockan ställd och hur var den skruvad sedan dess. Och därför så måste vi gå in och titta på hur kyrkan definierade sig själv, hur de reformerade kyrkorna, den motreformerade och den reformerade definierade sig själva. Och det gör man, menar jag, genom deras huvuddokument. Och vilka är då det? Den saken är faktiskt en öppen fråga. I vår samtid så framhåller en del den augsburgska bekännelsen som en sorts reformkatolsk bekännelse. Och en del framhåller högortodoxin och konkordieformen som den reformerade kyrkans huvudverk. Det var ju rätt på något sätt. För det vanliga kristna livet så var nog snarast lilla katechesen den absolut vanligaste skriften och den centrala skriften som kommer att prägla fromhetslivet och kyrkans undervisning i generationer. Kanske tillsammans med huspostillan. Vad är då huvudsaken i de här skrifterna? Ja, själva poängen är egentligen en enda. Det handlar om evangeliet. Vad är då evangelium? Det är den stora frågan. När jag bodde här på stiftelsen så
sa en gång dåvarande föreståndare någonting om den fragmentiserade reformationsteologin. Jag försökte få honom att utveckla det i ett föredrag, men han vågade inte riktigt, tror jag. Men han kanske hade bättre saker för sig än att debattera på Jungfrustigens kök, även om det är svårt att tro att det kan vara möjligt att ha bättre saker för sig. Men man kan verkligen tycka att reformationen är fragmentiserad på ett sätt, för att den har just en viktig huvudfråga. Vad är evangelium? Det är den punkt som reformationen står och faller med, som kyrkan står och faller med och som alla andra punkter i teologin ska värderas med utgångspunkt för. Det är väldigt viktigt när man funderar över vad som är den reformerade kyrkans huvuddokument. Det här handlar egentligen om centrum och periferi. Så har du ett stort korpus av böcker, ett stort korpus av text, så finns det ju vissa satser, vissa saker som är teman, som är genomgående eller som är helt centrala för förståelsen av allting annat. Och det som är centralt att förstå reformationen är att förstå evangeliet. Vad är evangeliet? Evangelium definieras av Concordieformens artikel 5. Den har ni faktiskt på er papper också, några handouts, men jag ska läsa den ändå. Evangelium, så som det definieras, är att evangeliet är egentligen en sådan lära som undervisar om vad en människa bör tro som icke hållit lagen, utan är fördömd genom den. Nämligen att Kristus har sonat och betalt all synd och åt henne utan all hennes förtjänst förvärvat och vunnit syndernas förlåtelse. Rättfärdighet som gäller inför Gud och evigt liv. Mot det här står Guds lag. Vi tror, lära och förtjäna att lagen egentligen är den gudomliga lära som undervisar vad som är rätt och Gud behagligt, och som bestraffar vad som är synd och Guds vilja emot. Då vet vi det. Vad är det som gör att det här är centralt i luthersk teologi? Och skiljer det här sig från den motreformerade kyrkans teologi? Ja, det gör det. Det är faktiskt en av ett väldigt tydlig skiljelinje som finns där. För motreformatorerna är det inte den mest centrala skiljelinjen, men det är en skiljelinje av central betydelse. Motreformationen, i deras concilium i Trient, de antog följande utsaga. Den som hävdar att människor blir rättfärdiga antingen endast genom att Kristi rättfärdighet tillräknas dem, imputatio, och endast genom syndernas förlåtelse utan någon inblandning av den nåd och kärlek som bor i inhajeret, människornas hjärta, genom den heliga ande, eller som hävdar att den nåd genom vilket vi blir rättfärdiga, det bara är Guds ynnesbevis, han må uteslutas ur kyrklig gemenskap. Det här innebär i realiteten, om man ska åskådliggöra det här på ett väldigt enkelt sätt, så är det så här att den motreformatoriska idén det är att utan den tro som är verksam i kärlek i varje människa, så går en människa bara från minus till noll. Man går aldrig från minus till plus. Vi har ingen tillräknad rättfärdighet. Man kan få syndernas förlåtelse, men man kan inte få del av Kristi helhet. Vad det sakligt sett handlar om är alltså att vi genom gärningar ska vinna en rättfärdighet inför Gud i form av rättfärdiggörelse. Eller om det är något som strider mot Guds ord. Och det är läran som driver fram reformation. Vill man ställa en paradox här och göra det här väldigt tydligt, så kan man titta på den nuvarande romersk-katolska katechesen och vad den lär om Jungfru Maria. För Jungfru Maria har, till skillnad från alla människor i historien, fått just imputatio, har fått i Kristi rättfärdighet tillräknat sig själv. Det står nämligen så här: den saliga jungfru Maria blev från det första ögonblicket av sin tillblivelse genom en enastående nåd och ett särskilt privilegium av Gud, den allsmäktige, med hänsyn till Jesu Kristi
Kristi, hela människosläktets frälsares förtjänster, bevarad fri från varje fläck från arvsynden. Denna strålande, absolut enastående helighet som hon har fått från det första ögonblicket av sin tillblivelse kommer henne helt och hållet till del från Kristus. Med hänsyn till sin sons förtjänster är hon friköpt på ett mer upphöjt sätt. Detta är den reformatoriska läran om rättfärdiggörelsen. Det är så den ska formuleras, om man vill förstå det. Och det är just det handlar om. Ska man förstå det på det här sättet? Eller finns det ett behov av att jag för min rättfärdiggörelse skull, som i slutet i min död ska leda fram till min frälsning, behöver arbeta inför Gud? Eller inte? Är jag helig inför Gud så som Jesus var helig, eller har han bara köpt mig fri från synden och dess konsekvenser? Det är för att försvara den läran som Luther tar avstånd från traditionen. Han tar avstånd från kyrkorätten. Han tar avstånd från påveämbetet. Det är den lära som reformationen står och faller med. Och det är det som menas med den rätta åtskillnaden mellan lag och evangelium. Det är den stora skatten som kyrkan har. För den rätta åtskillnaden av evangelium förutsätter nämligen att man kan driva lagen till 100%. Gud gör inget avkall på sitt lag och sin heliga vilja. Han tänker straffa syndaren efter sin heliga vilja. Han tänker låta domen gå fram över världen. Men han låter straffet falla på Jesus. Så att han i kraft av Jesu offer ska se Jesu helighet på alla de som genom tron har blivit rättfärdiggjorda. Det lämnar inget utrymme kvar för osäkerhet om mig själv. Och det är ju Luthers stora personliga brottningsmatch. Därför att det är Jesus som är helhet. Det är han som är skatten i himlen. Det är han som har burit straffet. Men det motsatta leder fram till det som Luther kallar för ett monstrum incertitudinis. En osäkerhetens monster. Om vad då? Jo, min egen frälsning. För om jag måste arbeta för min egen rättfärdiggörelse, då kan jag aldrig veta om jag har arbetat tillräckligt mycket. Den som förstår skillnaden mellan lag och evangelium, förstår hur den är tänkt, den som har förstått den här skillnaden, tappar bort mig det manus här. Poängen är i vart fall att om man har förstått skillnaden mellan lag och evangelium, och den motsatta hållningen, motreformatorernas hållning. Förstått hur det här verkar pastoralt i förkunnelsen och i personligt kristenliv. Den förstår verkligen vad det är som är reformationens kärna. Vad den reformerade kyrkan menar är kyrkans kärna. Det handlar om att inte ge avkall vare sig på Guds lag som fördömer synden och syndaren, och samtidigt inte ge avkall på friheten, förlåtelsen och helheten som framhålls i skriften. Som Paulus framhåller. Att inför Gud är vi syndare oss själva, men för Jesus skull tillräknas en främmande rättfärdighet som innebär syndernas förlåtelse, helhet och evigt liv. Mot det så framhålls då ibland att den augsburgska bekännelsen har en annan karaktär. Avståndet mellan den motreformerade och den reformerade kyrkan uppfattas som mindre. Och ibland sägs det att man på Lilla katechesens grund skulle kunna hitta en annan ekumenisk plattform för en reformkatolsk teologi. Det finns en syntes att hitta här. Då får man för det första ställa sig frågan hur katolsk är egentligen augsburgska bekännelsen. Som då många är eniga om att det är ett av reformationens huvuddokument. I den fjärde artikeln i Augustana skriver Melanchthon följande, och det är då efter ett antal andra läror som är de helt centrala gammal kyrkliga trosbekännelsernas läror om Gud och liknande sånt där. Han skriver, vidare lärar det, alltså de som tillhör reformationen, att människorna inte kunna rättfärdiggöras inför Gud genom egna krafter, egna förtjänster eller egna gärningar, utan att det rättfärdiggöras utan förskyllan för Kristi skull genom tro. När det är tro att de upptagas i nåden och att synderna förlåtas för Kristi skull
genom sin, vilken genom sin död åstadkommit tillfyllestgörelse för våra synder. Denna tro tillräknar Gud som rättfärdighet inför honom. Detta är såklart den läran som vi hittar i Lilla katekesen, som har genompyrt Svenska kyrkan i snart 500 år. Är det här då katolskt? Kan man hitta en gemensam grund med motreformationens kyrka? Om detta säger kardinal Ratzinger när han var ordförande för troskongregationen att de här dokumenten är så fullständigt genomlutherska. De är så inpyrda med reformatorisk teologi att det är omöjligt att hitta ekumenisk enighet på grundval av augustana. Det kan aldrig komma att erkännas som ett katolskt dokument. Det är irrlärigt. Inte ens i dess vidaste definition av ordet kan man kalla det för katolskt. Så om vi inte uppfattar att augustana är oförenlig med katolsk tro, så beror det sannolikt på att vi inte har förstått katolsk tro eller att vi inte har förstått augustana. Och kanske har vi inte förstått vare sig vad som är katolsk tro eller vad som är augustana. Jag har pratat om evangelium och jag har sagt att det är viktigt för den reformerade kyrkan. Sådär. Men vad är då den reformerade kyrkans lära om kyrkan? Vad är kyrkan egentligen? Ja, jag menar att den reformerade kyrkans självförståelse, dess eklesiologi, kan vi först förstå på ljuset, men på djupet när vi ställer den mot den eklesiologi som motreformationen definierar. Och jag tänkte att jag skulle försöka dra upp några av huvuddragen från den. Och då är det ju så, för det första, att den romersk-katolska kyrkans egentliga självdefinition sker genom kyrkomötet i Trent. Det är fortfarande det stora dogmatiska konciliet som den romersk-katolska kyrkan utgår från. Den konciliet fastslår också en katekes för präster som i princip har sin motsvarighet inom den romersk-katolska världen som vår stora katekes har. Som ju var en skrift just för att obildade, dåliga präster skulle veta vad de skulle säga och vad de skulle förstå. I sin kommentar till den apostoliska trosbekännelsen så beskriver man i Trentkonciliets katekesis romanum, tror jag det, hur den katolska kyrkan är den synliga kyrkan som styrs av Kristi ställföreträdare, från vilket allt vad kyrka är i världen drar sin auktoritet. Alltså det finns en hierarki på jorden av påve, kardinal, ärkebiskopar, biskopar och präster. Och denna hierarki har sin motsvarighet i det gudomliga i den himmelska världen, där Jesus regerar från sin tron i himlen, omgiven av apostlar, änglar, martyrer och helgon. Och det är gemenskap med Peter efterträdare och hans biskopar och präster som Jesu verk på jorden blir synligt. Kyrkan definieras alltså genom sin hierarki. Tillhörigheten, vår tillhörighet till kyrkan definieras av att vi står i relation till kyrkans hierarki. Till dess biskopar, till dess präster. Och därmed är också allt vad kyrka heter på jorden underkastad hennes auktoritet. I katekesen så skriver man följande citat. Det finns på andra sidan, tror jag, i den lilla handouten som finns här, möjligtvis tredje sidan. Kättare och schismatiker är uteslutna från kyrkan eftersom de har separerat sig från henne och tillhör henne bara som en desertör tillhör den armé från vilken den har deserterat. Det ska emellertid inte förnekas att de fortfarande är underkastade kyrkans jurisdiktion i den meningen att de kan ställas för ens domstolar, bestraffas och fördömas. Slutligen är en exkommunicerad person inte medlem av kyrkan eftersom de skurits av från den genom kyrkans dom. Kyrkans gränser, som vi ser den här, är alltså definierade av kyrkans domsrätt, av dess jurisdiktion över alla världens kristna. Det är ett särdrag för den motreformerade kyrkan att gränsen för kyrkan definieras av kyrkoherden. Det är den som anger kyrkans gräns och därmed också frälsningens gräns.
55 minuter tog det mig, säger en advokat. Tänk en advokat som sitter på åhörarna här. Då har han nämnt både kyrkorätt första gången. Det var ju därför jag kom hit. Inte för att höra något annat befängt trams. Men nu är vi ändå där. Mer än detta så är det den här trosatsen som är den del av den romerska katolska trosläran som mot reformationens kyrka står och faller med. För citat: en person kan inte kallas för kättare så snart han begått ett brott mot trosläran, utan den är en kättare som har ignorerat kyrkans auktoritet och envist håller sig med ogudaktiga uppfattningar i frågan om trosläran, allt så länge han bekänner vad denna trosartikel framhåller. I klartext: den som underkastar sig kyrkans auktoritet kommer aldrig att fjärmas från kyrkan. Lär vad du vill. Håll denna enda sats. Böj dig under hierarkin. Det har till sin funktion och till sin konsekvens en absolut motsvarighet i den reformatoriska läran om evangelium. Håll dig till denna enda lära. Då ska du bli frälst. Hela den här föreställningen om det gudomliga, det himmelska och det jordiska som perfekta spegelbilder till varandra, det är någonting som inte förklaras i katekesen. Utan det tas som en självklarhet. Det är i sig självt uppenbart att det finns en himmelsk motsvarighet till det jordiska och en jordisk motsvarighet till det himmelska. Och det är det eftersom det är ett grunddrag i den samtida skolastiken. Det är ett nyplatonskt tankesätt. Plotinus är den som formulerar just tanken på en gudomlig hierarki som naturnödvändigt återspeglas i det jordiska, i det jordiskas relationer. Och det är just precis detta som en naturnödvändighet som Trentkonciliet framhåller. Detta är sanningsanspråket som förenar den motreformatoriska kyrkan. Det är dess grundantagande. Vi måste vara medvetna om en viktig sak då, för nu ska vi tala något om den reformerade kyrkans eklesiologi. Och det är faktiskt följande att det här står inte mot sola scriptura, som ju är reformationens kunskapsteoretiska mönster. Det är inte de här som är de läror som står emot varandra. Sola scriptura mot påvens auktoritet. Utan det är evangelium som står gentemot hierarkin. Det är de som har varandras plats när vi talar centrum och periferi. Sola scriptura är en lära som avser att underbygga evangelium. Men det absolut mest centrala i den reformatoriska teologin, det är evangelium. Och det absolut mest centrala i motreformationens teologi, det är hierarkin. Om det är begripligt för någon här, håller jag på att säga. Så kan jag visualisera mitt eget sätt att tänka kring den här saken. Skillnaden då med den reformerade kyrkans självförståelse och den motreformerade kyrkans, men jag blir helt klar när man läser och jämför med den augsburgska bekännelsens artikel 7, som finns lite ovanför citatet från Catechismus Romanus. Där står det i artikel 7 om kyrkan: vidare lärar de att en helig kyrka ska äga bestånd till evärdelig tid. Men kyrkan är det heliga samfund i vilket evangelium rent förkunnas och sakramenten rätt förvaltas. Och för kyrkans sanna enhet är det nog att vara ense i frågor om evangelielära och förvaltning av sakrament. Här är syndernas förlåtelses förkunnelse och sakramentens förvaltande den yttersta gränsen för kyrkan. Det är inte kyrkorätten som är avgörande för gränsen för kyrkan. För kyrkans sanna enhet är det nog att vara ens i fråga om evangelielära och förvaltning av sakramenten.
Melanchthon skriver senare: det är icke nödvändigt att nedärvda människor eller religiösa bruk eller yttre av människor föreskrivna former för gudstyrkan överallt är lika. Paulus säger ju en tro, ett dop, en Gud som kallas fader, etc. Det är inte kyrkans jurisdiktion, det är inte dess jordiska överhuvud, det är inte kyrkans ordning som avgör kyrkans gräns, utan det är den helige andes verksamhet, där synderna förlåts och sakramenten förvaltas. Och kyrkans kännetecken är den sanna tron, att man har tagit emot evangelium. Och det visar sig att kyrkans kännetecken är i bruk, som Luther skriver, att bönen, korset, dopet, nattvarden, vikten, ämbetet och ordet är satta i bruk. Kyrkan växer inte från hierarkin. Hierarkin växer från ordets förkunnelse och de heliga samfund. Alltså inte ovanifrån och ner, utan underifrån och upp. Och det gör att kyrkans gränser är dragna över och mellan samfundsgränser. Den sanna kyrkan finns var helst Guds ord förkunnas, var helst sakramenten är i bruk. Det enda stället vi kan vara säkra på att den har en ambassad, det är mitt eget hjärta. För bara jag kan känna kyrkans sanna, kan känna min egen tro. Den grundskillnaden mellan kyrkosynen är så avgörande att vi måste titta närmare på den. Och det handlar om kyrkorätt. Den romersk-katolska kyrkans grundläggande kyrkorättsliga anspråk, det är kyrkans rätt att binda och lösa samvete. Och dess yttersta konsekvens är rätten att utesluta och ställa människor under domen. Att bli uteslutna ur gemenskapen med Gud. De har rätt att ställa de kraven, rätt att döma. Under reformationstiden så landade liksom den romerska kyrkans motivering av kyrkans rätt i tanken att det finns ett arv och en makt som getts åt Petrus. Och enligt den läran skulle Kristus gett all makt åt kyrkan i arv åt honom, och den har påven ärvt. Alla rättigheter som fanns hos påven, och därmed kunde också dela ut dem åt biskopen, kyrkomötet och till den romerska kyrkans präster. Han kunde dela ut ämbetena, han och ingen annan. Och vid disputationen i Leipzig så ställs Luther mot väggen just på de här punkterna, när han öppet erkände att påven kunde göra misstag. Att kyrkomötena kunde fela. Och då utropar han en kyrkomötesanteckningarna: Bibeln är vår gudomliga rätt. Mot kyrkans sanningsanspråk så kan ett korrektiv hållas upp. Men Luther gör inte det som utgångspunkt. Han börjar inte i den här formuleringen. Det är inte sola scriptura som är hans stora upptäckt, utan rättfärdiggörelsen genom tro. Men han är tvungen, för att försvara rättfärdiggörelsen genom tro, för att försvara skriftens budskap om evangelium, att säga: över alla andra källor till tro och troslära så måste vi ställa ett korrektiv, och det är den heliga skrift. Ur ett Luthers perspektiv så är detta helt enkelt att låta evangelium, syndernas förlåtelse, det som den romerska katolska kyrkan gör, det är att låta evangelium vara underställt lagen. Lagen är ju egentligen den gudomliga lära som undervisar vad som är rätt och Gud behagligt, och som bestraffar vad som är synd och Guds vilja emot. När man lägger makten att binda samveten utan stöd i skriften, så innebär det att syndernas förlåtelse underkastas någonting som är främmande, som inte är gudomlighet, utan mänsklig rätt. Och det är främmande för den evangeliska kyrkan. David Holatius, som är en av de evangeliska fäderna, som är en av Gunnar Rosendals absoluta favoritteologer, den sista av de stora ortodoxa lärarna, han menar att kyrkorätten kommer från behovet av god ordning. Det är därför kyrkorätten kom. Och det är ett utflöde av 1 Korintherbrev 14, 33 och 40. En kraft som motiverar och driver god ordning, det är kärlek. Och egentligen frid. Gud är inte en oordningens, utan en fridens Gud. Paulus skriver där om tungotalet och profetian som en skrällande symbol
avsluta med att säga, låt allt hos er ske i kärlek. Gud är en fridens Gud, alltså ett evangeliets Gud. Och eftersom evangeliet i egentlig mening är kyrkans skatt, så måste kyrkorätten alltid vara underkastad evangeliet och får aldrig utgöra ett hinder för dess förkunnelse. Nästan kärleken del lag. Det hör under domen, men evangeliet kommer alltid att trumfa lagen. Våra synder är inte ett hinder för förlåtelse. Och det här är anledningen till att Luther i sina, när hans skrifter fördöms i den påvliga bullan Exsurge Domine. Och det är anledningen till att han bränner bandbullan och tillsammans med bandbullan bränner den kanoniska lagen. Han börjar inte med att bränna den, utan han bränner den när hans skrifter blev fördömd. Han förklarade senare, eftersom de har bränt mina böcker så bränner jag deras. Den kanoniska lagen inkluderades eftersom det gör påven till en gud på jorden. Alla trosartiklar som antikrist har fördömt är kristna. Och därefter så exkommuniceras Luther, inte eftersom han har skrivit sina skrifter. Inte för sina skrifters skull, utan för att han bränner den kanoniska lagen. Han böjer sig inte under hierarkin. Hans skrifter fördöms först, och sen fördöms han själv när han vägrar ta tillbaka dem. Han har inte lytt kyrkans synliga huvud på jorden, den romerska biskopen. Alltså, lätt sammanfattat. Begreppsparen som är väsentliga här, det är kyrkan och tradition, evangeliet och skrift. Det är kyrkan och evangeliet som står emot varandra, och evangeliet försvaras av skriften, som ur Luthers perspektiv måste trumfa tradition. Man kan förstå det här som något självklart och självuppenbarat. Den lutherska fäderna säger att sola scriptura är en dogm som inte behöver försvaras, den försvarar sig självt. I vår tid så är vi kanske en aning mer skeptiska kring den sortens utsagor. Men det bygger i vart fall på en grundläggande tanke, och det är att om man läser en skrift så kan man förstå vad som står. Man kan följa dess instruktion. Om jag skriver ett recept på muffins, mycket grovt talat nu, så kan det bli likadant när man tillagar det i olika kök och hos olika människor. Och vi kan lita på att skriften är sann. Men eftersom traditionen så uppenbarligen lär mot skriften, så måste den kunna ta fel. Man kan också tänka på det ungefär som, om ni känner till Pascals vad. Det spelteoretiskt är det att föredra att agera som om Gud fanns. Därför att utfallet, om han inte finns, ja då har man inte förlorat någonting alls. Men om han finns, men om man har satsat på fel på att han inte fanns, då är det fruktansvärt. En fruktansvärd utgång av det hela. Då kan man tänka kring sola scriptura också, att vi kan vara helt säkra på att skriften är Guds ord. Vi kan vara helt säkra på att skriften är sann. Är inte skriften sann, så är inte traditionen sann heller. Men vi kan inte vara helt säkra på att traditionen är sann. Och då måste det finnas en hierarki, där vissa normer gäller framför de andra. Där skriften gäller framför traditionen. Det betyder inte att den lutherska kyrkan gjorde sig av med traditionen. Av alla bruk som rent konsiliet formulerar av traditionen, så säger Martin Kämmet ja, tack och amen till alla utom ett enda. Han säger till och med ja, tack och amen till att traditionen kan lära oss och undervisa oss om vad som står i skriften. Det han säger nej till, det är att den kan aldrig stå vid sidan av skriften. Den kan aldrig vara normerande på samma sätt som skriften. Den måste alltid vara ett pinnhål under skriften och rättas av skriften. Här är det också, när vi tittar på de kyrkorna som reformerade, så är det ena ett uppifrån och ner perspektiv och det andra ett nerifrån och upp perspektiv. Och ur ett reformatoriskt perspektiv så är det frågan om att en motreformationens kyrka har lagen, makten att binda samvetet som princip för kyrkan.
Endast den reformerade kyrkan har evangeliet, makten att förlåta synder, som kyrkans förenande faktor och princip. Allra tydligast att det är precis på det här sättet, det tycker jag framgår i en fantastisk liten anteckning som Philip Melanchthon gör när han skriver under Luthers skrift om schmalkaldiska artiklarna. Då skriver han så här vid sin namnteckning: jag, Philip Melanchthon, anser likaledes förestående artiklar vara rätta och kristliga, men med avseende på påven anser jag att om han ville tillåta evangeliet, även vi kunde tillerkänna honom den överhöghet över biskoparna som han har på grund av mänsklig rätt. För vi skulle bevara friden och endräkten med de kristna som nu lyder under honom och i framtiden kommer att göra det. Så länge evangeliet kan tolereras så ska vi ödmjuka oss själva i nästan kärlek och vara lydiga kyrkorätt. Och det illustrerar verkligen fint vad det är som är den bärande principen för den reformerade kyrkan. Och den inställning som man har till kyrkorätt. På motsvarande sätt för motreformationens kyrka, som jag lätt anakronistiskt säger, men den romerska katolska kyrkan säger nej, hierarkin är det som gäller. Ni ska böja er under denna, därför att vi har ingen mänsklig rätt till överhöghet, utan en gudomlig rätt till. Och är det så är det ju fullt förståeligt att de säger det på det sättet. Det vore väl märkligt annars. Det här ställer många frågor till oss, tycker jag i alla fall. Hur hanterar vi kyrkans sanna enhet? Hur tänker vi kring kyrkan, om det är som reformatorerna säger? Hur tänker vi om kyrkan, om det är så som motreformatorerna säger? Var står jag egentligen? Hur definierar jag kyrkan? Vad är kyrkan för mig? Det ställer också andra frågor. Vad är det som driver våra ordningar? Är det lagen eller evangeliet? Är det makten att binda och lösa synder som driver kyrkans gräns? Vad är det för princip som driver Svenska kyrkans kyrkor? Är det rätten att bestämma, eller är det evangeliet som ska vara överordnad lagen? För vilka alla ordningar måste ge vika för att endräkt och frid ska råda. Men det säger oss också någonting annat, och det är faktiskt att motreformationens och reformationens kyrkor och ekklesiologi, de är som olja och vatten. Det blir vare sig olja eller vatten om man försöker göra en dressing av det. Det går inte att förena. Det kan inte enas utan att förlora någonting av sig själva. Tänk på Melanchthons uttalande. Det finns inte en chans att en övertygad katolik skulle säga det här också. Jättebra idé. Men det är väldigt inbjudande ur ett ekumeniskt perspektiv. Kan det tyckas som man står på sin egen position. Då ska vi då efter en timme och en kvart prata lite grann om skillnaden. Jag kan säga så här, det är mindre skillnader idag, eller jag får säga. Men det är mindre skillnader att prata om i vart fall. Och det beror på att de skillnader som finns idag, de upplever vi också. Det finns många saker som vi skulle kunna ta upp här, om mässoffersläran, om det ena och det andra, hit och dit, i enskildheter och allmänheter. Men jag tycker att det är principiellt mindre viktiga saker. För jag hoppas att jag har kunnat visa, vad jag verkligen tror, det är att i kärnan av den reformerade kyrkan så finns en princip som, just för att den står i centrum för hela det teologiska bygget, gör att det är oförenligt med motreformationens kyrka, för de har en annan princip i sin absoluta centrum. Och där är skiljelinjerna fortfarande idag. Å ena sidan så står rättfärdiggörelseläran, evangeliet. Å andra sidan så står
kyrkans hierarki. Gemenskapen med Petrus stor. Det finns säkert invändningar, och jag kan formulera en hel del invändningar, för att vi ska ju inte ljuga och säga att den romersk-katolska kyrkan inte har förändrats. Den har förändrats väldigt mycket från det att reformatorerna skrev sina skrifter genom Trentkonciliet, som ju faktiskt förändrar väldigt mycket och gör att mycket av den kritik som fanns mot avlatshandeln blev obsolet, kanske redan på 1600-talet, även om vissa övergrepp fortfarande finns kvar. Det finns ju, man kan ju väldigt lätt, utan någon som helst överdrift, säga att den romersk-katolska kyrkan som vi känner den idag, om vi skulle besöka en gudstjänst, skulle vi kanske uppleva ganska nära hur vår egen kyrka ser ut. Och det kanske till och med är så att vi skulle uppleva att predikan på många sätt var mer essentiellt kristen och höll sig närmare till våra trosbekännelser. I vissa fall skulle vi tycka att det var mer luthersk också än vad vi skulle uppleva, vi får uppleva en luthersk kyrka. Och det är klart att den romersk-katolska kyrkan har förändrats väldigt mycket sedan andra Vatikankonciliet. Den har förändrats oerhört mycket. Där man liksom förändrar själva grundbetingelserna för den romersk-katolska kyrkan är. Det vi måste vara medvetna om det är att det pågår en process för att omvärdera den andra Vatikankonciliet också inom den romersk-katolska kyrkan. Och det beror på att den kyrkliga kollaps som vi står i, den har sin absoluta motsvarighet i sammanbrottet i den romersk-katolska kyrkan. Här i Sverige så ser vi inte så mycket därför att den romersk-katolska kyrkan börjar på en sån oerhört begränsad nivå. Och att det delvis är så att det har varit ett inflöde av människor som har flytt hit och ett utflöde från svenska kyrkan in i den som har påverkat henne. Men på ett europeiskt plan så är det så att en kollaps som den romersk-katolska kyrkan står mitt i och som många människor hänskjuter till att man genom andra Vatikankonciliet har valt den lutherska irrläran. Hur värderar då kyrkans hierarki andra Vatikankonciliet? Ja, typiskt sett så har man genom Benediktus den 16:e med att poängtera att andra Vatikankonciliet är ett pastoralt koncilium. Det vill säga egentligen att det dogmatiska konciliet vid Trient ligger fast och har inte förändrats. Och man har velat betona det man kallar för kontinuitetens hermeneutik. Det vill säga att man ska tolka andra Vatikankonciliet och de förändringar som har skett under 1900-talet i ljuset av den romersk-katolska kyrkans tradition och historia. Det ska inte tolkas som ett avbrott, som det kommer att övertolkas på många håll. När det då gäller frågan om det som jag menar är den centrala delen av den romersk-katolska kyrkans självförstånd, nämligen kyrkorätten, så skriver den stora katechesen att påven, biskopen av Rom och Petri efterträdare, citat, är den ständiga och synliga principen och grundvalen för enhet mellan de många biskoparna och de troende. Slutcitat. Citat, kraft av sitt uppdrag som Kristi ställföreträdare och hela kyrkans herde har biskopen av Rom nämligen det fulla, högsta och universella makten över kyrkan och kan alltid utöva den fritt. Alla människor är kallade till denna gudsfolkens katolska enhet. De tillhör den på olika sätt eller är relaterade till den. Katolska troende, andra som tror på Kristus och slutligen alla människor som genom Guds nåd är kallade till frälsning. Under påvens auktoritet är vi alltså alla hemmalärande. Det är ju precis det som sägs i Trent. Till och med kättarna står under påvens myndighet. Så länge vi tror på honom och böjer oss under honom och hans auktoritet så är vi säkra. Man skriver vidare att heresi är att efter dopet framhärda i att förneka en sanning som man ska tro på enligt Guds uppenbarelse och kyrkans framställning. Som man ska tro på enligt Guds uppenbarelse och kyrkans framställning. Eller att framhärda i att tvivla på denna sanning. Avfall är att helt förkasta den kristna tron. Schism är att vägra ställa sig under den romerska påven eller vägra leva i gemenskap med dem som underställer honom. När det gäller
mot reformationens kyrka så menar jag att när det gäller deras mest väsentliga lärpunkt och den som i sin allra djupast ner i kärnan av reformationen står emot reformationens princip, så har deras uppfattning inte ändrats. Och det vore väldigt märkligt om de ändrades, därför att de menar ju att kyrkan är sanningens pelare. Kyrkan kan aldrig ha fel. Den kan aldrig ens ändra sig. Inte ens när den ändrar sig så har den egentligen ändrat sig, för den menade egentligen det från början. Det var bara lite kryptiskt framställt. Eller som en katolsk professor jag hade, han sa, vi vet ju att vi har ändrat oss, men vi låtsas som att det inte är på det sättet. Och det får man ändå ha någon form av respekt för. Det är lite skämtsamt sagt, men jag låter det inte som jag säger det i kärlek, så är det faktiskt sagt i kärlek. Det finns också då en fråga som gäller rättfärdiggörelsen, som är den andra axeln som reformationen och motreformationen vilar på. Då kan jag nog säga att den gemensamma deklarationen om rättfärdiggörelsen genom tron, den har ju en gång för alla ställt åt sidan konflikterna om rättfärdiggörelsen. Vi är ju överens. Den gemensamma deklarationen om rättfärdiggörelsen är dels inte så att man menar samma sak när man skriver det där. Det man skriver där, man skriver samma sak, men man menar faktiskt inte samma sak. Den är väldigt tveksam i sina formuleringar som allra bäst. Vad man gör är att man är medvetet vag och bortser från att begreppen i sig är fyllda av radikalt olika innebörd i reformationens och motreformationens kyrka. Vad är rättfärdiggörelsen? Man kan säga att någon har blivit rättfärdiggjord genom tro. Ja, men vad innebär rättfärdiggörelsen? Man är egentligen inte eniga om vad det innebär. Och allt det här är såklart den romerska katolska kyrkan mycket väl medvetna om. Och i anständighetens namn så tackar de för att de tog emot den här skriften och antog en 30 sidor lång förklarande text om hur det här dokumentet ska förstås ur ett katolskt perspektiv för att inte vara en heresi. Om man förstår det tvärtom, då är det en heresi. Och slutligen så löser detta inte frågan om auktoriteten i kyrkan. Vem får man sätta sig upp emot? Jag menar alltså att om vi tar bort, skalar bort alla, för ni vet när man har ett samtal med som har olika uppfattningar, så en det ena, en det andra som man kan diskutera. Men i kärnan så ligger det de här frågorna. Evangeliet eller auktoriteten. Hur hittar vi då själva rätt? För det är liksom den grundfrågan vi kommer tillbaka till. Och jag inser att när jag läst upp det här så har jag inte kunnat komma ifrån att jag är grovt tendensiös till fördel för min egen tro och kännelse och lära. Ni får tolka mig till det allra bästa. Jag har inte menat att det skulle bli så. Men på många sätt och vis så befinner vi oss i en brytningstid som präglar samma sorts brytningstid som präglade tiden före reformationen. Det är fantastiska mängder social oro i det här landet jämförelsevis med hur det har varit de senaste 100 åren. Över hela västvärlden så står vi i en total ideologisk konfrontationstid. Tittar vi en generation fram så kanske 50% av alla jobb, högkvalificerade jobb och lågkvalificerade jobb, kommer att vara borta. Automatiserade, robotar och artificiell intelligens som utför vårt arbete. Den enda som är säker är Carl Johan, för han är präst. Det är ingen som kommer att ha en robot som predikar. Men läkare, som jag ser här, kör. Vem vill att en människa ska hålla i kniven när en robot kan göra det mycket säkrare? Vem vill ha lagad personal när robotar kan köra? Vem kan städa hemma när robotarna gör det? Pluraliteten. Olika idéer om hur man ska leva och vara. Minst lika stor som under reformationen. Innan reformation. Mycket större än den gamla kyrkans tid. Det är också så att vi förstår att det finns en lång rad argument som inte duger längre. Som var helt självklara
för att kunna förklara och försvara kristen tro. Det duger inte för andra och det duger inte ens för oss själva. Vi tror inte ens på dem själva. De är inte längre giltiga. Ska vi leta och försöka hitta rätt så kan vi inte låtsas att tiden är annorlunda än vad den är. Människan har inte förändrats mycket, men tiden har förändrats oändligt mycket. Ett exempel på det är på hur tiden kan förändras oerhört snabbt och liksom förändra hela den ideologiska överbyggnaden i ett samhälle på ett sätt som är irreparabel, som gör att vi kan aldrig återvända till enhetssamhällets tid. Den som tror att vi någonsin kommer att se 1600-talet igen, den tar liksom bittert miste. Klockan måste ställas rätt framåt. Det är ett exempel på det är att i det gamla Frankrike så lät man kungarna beröra barn och sjuka för att de skulle bli välsignade och friska. Människor ställde sig på kö utanför Versailles för att kungen skulle röra dem och deras barn. Efter att kungen hade avrättats offentligt och det var revolution och det blev mot revolution och bourbonerna kom tillbaka på tronen, då försökte de införa samma sak igen tillsammans med offentliga toaletter, morgontoaletter. Av någon anledning var det inte lika populärt. Människor stod inte och väntade, för på något sätt hade kungens makt och person förlorat sin stjärnglans. Om man sett kungen avrättats offentligt så är det svårt att kunna tro att han har helande händer. Vår tid är helt ny. De gamla argumenten kommer inte att övertyga oss hur som helst. På något sätt slutar vår väg här tillsammans. Vi har gått ett stycke tillsammans, men genom den här porten som kallas övertygelsen om vad som är sann kyrka och vad som är den falska kyrkan. Genom den kan jag inte föra dig. Jag får gå ensam och du får inte någon att ta i handen. Lura dig inte själv bara. Vare sig med önskedrömmar eller med dagdrömmar. Lura dig inte att du kan ta dig bortom och bakom postmodernismen och det moderna tvivlet. Att du kan ta dig bortom modernismen, rationalism, upplysning och reformation. För det är omöjligt. Vi måste leva i den tiden som vi faktiskt lever i, och det innebär att det kommer att förändra och påverka vår tro. Till sist så kan ju ingen av oss säga att det är en mindre subjektiv och en mer stabil grund att säga: jag böjer mig bara inför moderkyrkan, än att säga sola scriptura. För till slut så är det så att var och en av oss måste själv övertygas om den auktoritet som vi själva böjer oss under. I vår tid finns det ingen auktoritet som i kraft av sig själv, likt de franska kungarna, kan säga: här är jag, lyd mig, detta är mina välsignade händer. Vi måste vrida klockan rätt, och då måste vi fråga oss: var finns kyrkan? Var finns då den sanna kyrkan? Ja, det kan jag sammanfatta i några punkter här som pekar in mot framtiden. Den första är att ställa frågan: vilken kyrka kräver framförallt underkastelse under auktoriteten? Vilken är det som sätter makten framför evangeliet? Vem gör gällande att kyrkans sanna enhet kräver mer än bara evangelielära? Känner vi till en sådan kyrkoledning? Jag känner till den. Den sitter i kyrkans hus i Uppsala. De vet att de är tyranner. Och vi vet att de är det. Vi vet att den grundtanke som deras anspråk vilar på inte är Plotinus filosofi om den gudomliga hierarkin. Det är den om den demokratiska anden som har blivit härskare över Bibeln. Vi vet det och alla vet det. Och vi vet alla att det är ett sjukdomstecken. Vi vet om att den kyrka som har det i sitt centrum kan inte vara den sanna kyrkan. Säger jag så, subjektivt, enligt min berättelse om sanningen. Jag tror inte det. Jag tror att det är ett svagt argument. Det finns
påstår jag få här som skulle säga, ja, jag tycker nog att Svenska kyrkans kyrkomöte har rätten att bestämma och döma i frågor om lära. Det står i ramlagen om Svenska kyrkan. Och Svenska riksdagen har ju genom folkets inflytande haft en helig ande på sin sida. Och om det då är så att vi vet om att kyrkan i någon bemärkelse kan bedömas och dömas med grundval av skriften, då är det sant att en kan stå mot koncilierna och ha rätt. Det finns en yttre objektiv norm som gör att man kan ifrågasätta ett möte av fromma eller icke-fromma, av präster eller lekmän. Och om det är sant, hur sällan det än sker, så måste skriften ha ett företräde. Det måste vara kyrkans domare. Sen, för det andra, fädernas vittnesbörd. Det kan hjälpa oss också. Augustinus skriver, hur många vargar finns inte på insidan och hur många får på utsidan? Ingen människa kan hitta frälsningen, men sen skriver han någon annanstans, ska jag säga. Ingen människa kan hitta frälsningen utom i den katolska kyrkan. Och utanför den katolska kyrkan kan man ha allt utom frälsningen. Man kan ha ära, man kan ha sakramenten, man kan sjunga halleluja, man kan svara amen, man kan tro på Faderns, Sonens och den helige Andes namn och predika det med. Men aldrig finna frälsningen utom i den katolska kyrkan. Extra ecclesia nulla salus est. Vem kan tro det utom en lutheran? I vår tid, det finns så många kyrkor i vårt land, historiska kyrkor, som kan säga, denna apostel grundade min kyrka. Jag har fördömt er sedan 400-talet. Vem kan säga en sådan sak idag och säga utanför den katolska kyrkan? Det finns inte först. Jag menar att det finns bara en enda, det förutsätter att man på ett verkligt, essentiellt plan har sagt ja, tack och amen till reformationens kyrka, till evangelium som kyrkans definierande kännetecken. Detta är vad som är sant. Och sen kan man också citera Augustinus när han skrev på perfekt engelska. For the reasoning of any man whatsoever, even though they be true Christians and of high reputation, are not to be treated by us in the same way as the canonical scriptures are treated. We are at liberty, without doing any violence to the respect which these men deserve, to condemn and reject anything in their writings. I deal thus with the writings of others, and I wish my intelligent readers deal thus with mine. Sankt Augustinus of Hippo. I hans engelska utgåva. Paradoxalt nog så tycker jag också att den här tiden som vi befinner oss skulle vara den absolut lämpligaste för att befria oss från falska föreställningar om att det finns en ursprunglighet och entydighet i den allra tidigaste kyrkan, som har bevarats oförvanskad in i vår tid. Hur entydig framstår kyrkans historia så här i efterhand? Hur entydig framstår dess tidiga skrifter? Vilken pluralitet av historiska kyrkor som vi ser i vårt mångkulturella samhälle gör att det borde vara lätt att förstå att det finns kyrkor och återkyrkor som kan göra anspråk på den traditionen. Och samtidigt är det lätt att en evangelisk-luthersk kyrka med evangelium i centrum skulle passa utmärkt in i den pluraliteten. Om en evangelisk-luthersk kyrka, hur anakronistiskt den hade varit, befunnit sig samtida med Paulus eller med Nicea-mötet, så hade de inte blivit fördömda. En skara av kyrkor som förenas i sin kärlek till Guds ord, hans sakrament och till Jesus Kristus själv. Allt helt oberoende av kyrkans jurisdiktion, av kyrkorätten. Det största hindret för att ett sådant möte ska kunna ske trovärdigt mellan våra kyrkor, det är att vår kyrka egentligen har slutat tro på sig själv. Slutligen tänker jag så här, för egen del. Det bästa lackmustestet som finns när jag själv
hamna i tvivel och vånda. Och man ser hur usligt och futtigt det är i den här karga kyrkoprovinsen som står i kollaps. Då kan man gå till Renselsestiftelsen en söndag och gudstjänst, det är härligt. Men det är inte det bästa lackmustestet. Det bästa lackmustestet är att gå till de tidigaste skrifterna, till fädernas tidigaste vittnesbörd. Det är Guds heliga ord. Läs det och se vilken kyrka det är som framträder där. Vilken kyrka ser jag i Pauli brev? Vad är det för en kyrka? När jag läser Bibeln så ser jag en kyrka gestaltas. Ett ord som fortplantar sig i evigheten. Och det är en reformerad kyrka jag ser. Och det är en dom över andra fäder. Vars skrifter jag inte föraktar, vars gärningar jag inte ser ner på, vars efterföljare jag inte på något sätt vill sätta i ett dåligt ljus. Men jag säger, deras skrifter måste dömas av den heliga skrift. Och vill man vara helt icke-subjektiv här, så har jag ibland lärt mig att det bästa man kan göra är att gå och fråga den som inte håller med om man har rätt. Och den som inte håller med mig, det är kardinal Ratzinger, Benedictus XVI. I sin bok kallad till gemenskap så har han någonting som jag chockades av när jag läste. Han skriver att när man ser till Nya testamentet skrift, så är det prästenbete som framträder där mer likt den evangelisk-lutherska kyrkans prästenbete än den romersk-katolska ämbete. Och det är ett häpnadsväckande erkännande. Därför prästenbetet är ett utflöde av biskoparnas makt och biskoparnas makt av Petri efterträdarens makt och myndighet. Men, säger Ratzinger, nu har vi inte bara Nya testamentet att räkna med. Vi har inte ens Bibeln bara räknat med, utan hela traditionen att räkna med. Men det står ändå i den situationen att den äldsta vittnesbördet är annorlunda. Det vittnar om en annan kyrka. Och denna sak, att en annan kyrka är möjlig, det är inte bara dagdrömmande för oss. För en annan kyrka är verkligen möjlig. Vi kan se, och jag tror till och med att många här skulle kunna dra ut de första 10 stegen som skulle göra en annan kyrklig, en annan kyrka möjlig, en annan kyrklig framtid möjlig. De kanske inte skulle vara likadana. Men vill jag peka på någonting för framtiden, så är det att jag menar, i likhet med den stora ledaren, alltså Mao Zedong, att det är rätt att göra uppror. Det är rätt att göra uppror. En man kan stå med skriften, sanning, och säga nej. Jag böjer mig inte. Jag tänker inte böja mig. Sen kan 1000 blommor få blomma. Med alla våra tankar om hur en annan kyrka skulle vara möjlig. Men låt dem blomma. Sen finns det ett par andra citat som vi inte ska ta här, för det här spelas in. Och det kan missförstås så lätt. Slutligen. Det allra viktigaste här, som är hindret för att en annan kyrka inte är möjligt, det är att vi lever i en tid där berättelserna om sanningen, det är viktigare än sanningen självt. Där berättelserna om sanningen är viktigare än att ta konsekvenserna av den sanning som vi finner. Och det är det allra, allra viktigaste. När vi hittar sanningen så har det konsekvenser. Och det måste få det. Vi kan inte bara segla fritt. Jag kan inte låtsas som om mitt personliga önsketänkande vore något att leva och dö på.
Och det gäller ännu mer för de av oss som är satta att förkunna. Jag kan inte förkunna mina egna drömmar, mina egna fria fantasier, mer eller mindre löst baserade på skriften eller tradition. Mina fantasier kan jag inte berätta för den som ligger på sitt yttersta. Jag är beredd att släppa min hand och bege sig ut mot dödens portar. Vi måste söka sanningen. Vi måste mer än söka den, finna den. Och ta konsekvenserna av den. För min skull, för din skull och för vår framtids skull. Tack för att ni har lyssnat så tålmodigt utan paus. Ska du reflektera med nu, Johan? Du har 19 minuter på dig. Jag kan ställa en fråga. Det är inga problem med mina skosnören, för mina skor är alltid knutna. Jag använder skoporten. Hur tänker du som jurist omkring... Jag vet, en professor i Uppsala, han fick frågan om hur många studenter kan tänka självständigt. Ja, det är av 100 eller max 10. Hur mycket kan man tillskriva den enskilde teologen eller kristne förmågan att komma till den här sanningen? Om man tänker att svensk kyrkotradition är reformerad medeltida kyrkostruktur med ärkebiskop, biskopar och präster. Och den här tanken om den fria bibelläsningen efter samvetet som prästen ska få göra, har det på ett sätt verkligen varit svensk kyrklig tradition? För när man prästvigs så avger man ju ett löfte att hålla sig till kyrkans lära om detta. Och jag tänker att på 1800-talet så kommer ju Luthervurmen och den fria bibelläsningen, som också innebär en kyrkosplittring utan like. Hur tänker du som jurist på det här? Kommer man inte ganska snabbt på ett sätt tillbaka till utan noll? Jag är kyrkans lärare. Man får inte fritt läsa Bibeln. Jag är helt enig om att det här inte handlar om att fritt läsa Bibeln. För det första, alltså, ingen människa kan fritt läsa Bibeln. Vi behöver traditionen som hjälp. Det går liksom inte riktigt annars. Men om man ska vara väldigt krass är det så här att jag håller helt med dig. Som präst är man bunden att förkunna kyrkans lära. Men man är också förbunden att göra uppror mot det som strider mot kyrkans lära. När det gäller Svenska kyrkans normhierarki, det är i vilken ordning reglerna gäller. Mänskliga rättigheterna är viktigare än våra grundlagar. Våra grundlagar är viktigare än våra vanliga lagar. Och våra lagar är viktigare än våra förordningar. Då finns det i Svenska kyrkan två normhierarkier. Det är den gudomliga som slutar i Svenska kyrkans bekännelseskrifter. Börjar i Bibeln. Sen börjar kyrkoordningen därefter. Som präst lovar man att följa kyrkans bekännelse. Predika enligt kyrkans lära. Och när kyrkoordningen går strid mot den så gäller det att göra uppror mot kyrkoordningen. Då har vi ett syntax error. Då har vi vänt upp och ner på de här ordningarna. Men vad jag vill gestalta egentligen, Johan, det är följande. Att ja, vi måste såklart underordna oss sanningen när vi finner den. Men jag vill inte beskriva det så att på något annat sätt än att det är där vi verkligen är. Alltså, vi är ju verkligen i en situation där vad som är sant, det flyger sanningar runt omkring oss. Och jag måste hitta någonting att häkta fast vid. Så på ett reellt plan så ställs varje människa i vår tid inför frågan. Är detta sant? Eller är det inte sant? Och det är ett trosprång som jag själv måste göra. Det finns ingen människa som på ett självklart sätt kan säga: jag har bara böjt mig inför kyrkan. Jag har inte fattat ett medvetet viljebeslut själv. Och där tror jag att vi är. Tror jag att det är bra? Nej, jag tror att många människor brinner i helvetet för dess skull. Men reellt sett är det faktiskt precis så. Att vi kan inte
ta oss tillbaka bortom det valet. Vi kan säga något annat, men på ett essentiellt plan så är det sant att jag själv måste ta ställning till, vill jag tro på detta? Sätter jag mitt liv i pant på detta? Men det menar jag inte att på något sätt säga att jag tillägnar mig tron som egen viljehandling, utan jag bekänner hela Concordieboken som liksom den rätta uttolkningen av Guds ord. Men jag vill bara skildra den situation som vi människor befinner oss i nu, som jag i vart fall föreställer mig, naiv som jag är, tror att min egen generation är unik. Men jag tänker mig att den valsituation som vi här idag befinner oss i, där vi måste ta ställning till och pröva till, och kanske till och med uppmanas till att själva välja på egen sanning, den går vi inte obesmittade ifrån, utan vi måste förhålla oss till den. Och för egen del säger jag, fädernas ord är det riktiga. Gud har genom Jesus Kristus visat sin sanning. Han har sökt upp mig och fört mig till förvissning om detta genom sitt heliga ord. Blir det begripligt, Johan? Ja, jag tänker bara, varje kyrkosamfund lever ju denna spänningen, bibel, lära. Det var mer övergripande så. Ja. Jag har glömt den som inte uttrycket, vad som har trots av alla överallt. Ja, ställa mig på kunskapsfrågor här. Hela bilden av att jag vet någonting kan gå förlorad. Men här finns någon som vet det. Vincent av Lurinum är det väl? Det han kan användas på ett fantastiskt sätt, den mest kreativa tolkningen av det är ju att alla vet ju att ingen kan ju vara överens om det som troddes överallt i alla tider av alla. Så det innebär ju det att man kan ha trott vad som helst. Och det betyder att det egentligen är det som den här uttalandet betyder. Och det är ju en fantastisk lek med ord. Det är ju verkligen teologi genom önsketänkande. Det har ju ingenting med verklighet att göra. För alla vi, och det värsta verkliga testet på att det där inte håller, det är att alla vi förstår att det här är en befängd tolkning. Det är ju helt, det finns ju ingen människa som tycker att det är rimligt. Det finns inte en pluralitet av sanningar. Jag vet att vissa saker är dåliga, säger jag som en jurist som befinner mig i domstolsvärld, där vi varje dag ägnar oss åt att säga, det är ett riktigt dåligt argument som motparten kommer. Här är ett mycket bättre. Vi gör ju det med grundval av ord, och vi tror att någon annan tredje part alltid kan avgöra det. Och tänk så fantastiskt om man förde in den här kunskapsteorin, som trots att hela vår kultur lever och andas, in i rättssalarna. Vad är sanning? Vad är död och levande? Schrödingers katt var död och levande. Alltså vet vi inte om mordoffret är död på riktigt. Efter en viss berättelse lever han ju i våra hjärtan, och då kan det omöjligtvis vara så att lagstiftaren menar att vi ska döma. Det, liksom, det blir ju inte, det är ingen människa som tror att den kunskapsteorin går ihop. Problemet är bara att vi måste förhålla oss till den hela tiden. Vi kan liksom shoppa ihop på Wish dagens outfit, cosplay-kostym från Assassin's Creed med lejonöron. Men vi kan hoppa ihop vår egen tro på samma sätt. Och det finns många både lekmän och präster som gör exakt på det sättet. Eller för den delen många icke-troende också, som hoppar ihop vad de tycker är skikt för dagen. Mer eller mindre löst baserat på någonting som har sanningssubstans och sanningsvärde i en kristen kyrka. Det finns många till och med konservativa präster som inte klarar av göra på något annat sätt. Nu måste vi nog dricka över. Det är så tåra i munnen. Per, ska du stänga av nu så att inte internet kan följa efter oss?